mycket bra. Fan, är ni taggade då, gubbs? Så in i helvete! Och lite nervös. Jävligt nervös. Ja, vänta, vänta. Va? Att du har glömt att funkan i bilen. Ja, men då går du och hämtar den. Ja. Yes. Här är vi förberedda ordentligt. Nej, den låg i min tröja. Den låg i tröjan, gjorde den. Sätt oss igen då. Ja, där har Jens presenterats här. Vad har vi med här bak då? Vi har en annan gubbe. Ja. Nya gubbar. Till gubbstrutt. Vad heter du då? Törnblom Charlie. Törnblom Charlie. Och så har vi... Ja, det är jag. Det är du som är Jens. Absolut. Ja. Vad ska du åka på idag då? Idag ska vi åka på en mountainboard. Och dö. Förmodligen. Vi ska alltså till en dom igen. Attackera pickramperna. Ja. Funkigt. Men vi kommer ju köra lite allt möjligt idag också. Ja. Men vi kommer inrikta oss mest på... Stora ramperna. Jag är sjukt taggad. Ja. Satsa på att hyra skidor. Vad gör du? Kör skidor. Yes. Backflip. Mitt mål är att sätta en backflip i inte bara fullbiten utan i kuddrampen. Fan, det kallas för. Man kan åka vidare. Mjuka då. Hedda, vet du vad du snurrar? Vad du kör? Spökar det bilen? Fan. Charlie. Jo. Vad är ditt mål här då? Nu ska vi köra. Nu ska vi köra snowboard. Det bara jag vill leva. Ja, det är bra man. Ja, det är det man siktar på i alla fall. Komma hem levande. Och sen allt emellan det. Och det får bli som det blir. Bara det finns en kar som kan köra bilen här. Ja, just det. Och alla har ju kört. Sen är det skitsamma, sen kan vi ligga och gråta. Nu tar vi och drar vidare. Fullt med bilen med grejer. Framme vid dom. Ja, det är hur nice som helst. Känns det bra nu då? Ja, det känns väl bra. Helvete. Här har vi skidna och snowboarden som Charlie ska köra. Den här är ju David hyrt. Jag tror jag har köpt ett par inlines faktiskt, så får vi se. Vad ska vi vara igen suger på? Jag var en töntig bräda. Jens har gjort illa sig, andra hoppet. Det är bra. Det är fint. Här har vi gubb David. Safety first. Ja. Illa med gubben, men det finns inget som inte lite skydd kan åtgärda. Här måste du dra på det varje gång. Jajamän. Stabilitet är bra. Ja, tyvärr har jag inte liknande på axeln och den känns ju fortfarande som våra jävla flamingo-åk, men jag ska nog gå vägen. Charlie har ju inte gjort bakåtvolt på, vad är det, två år? Två år. Så nu ska du sätta en bakåtvolt, helt enkelt. Ja, vi provar. Åh, man behöver inte vara nervös. Yeah! Hur lätt som helst det är, det är små cykla. Fan, du kör så högt. Jag kommer utanför kameran. Så, ja. Jag ska inlines. Den största inlines är 44, tror jag. Eller 46. 46 vill jag ha. Ja, vi kan se om det här är. Är det någon skillnad på skidorna, eller? Jag är inte skidproffset här. Jag vill bara ta ett par, så jag tror inte jag märker någon skillnad. Nej. Duger för en gubbe. Ställa in dem kanske. Bum, bum, bum. Det blir lite såhär dramatiskt. Ja. Bum, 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 bum. Men du får ju vara med på vloggen nu också. Hur känns det då? Ja, det är fan stort alltså. Gubbar det är i luften. Säkert 300 views. Aldrig åkt inlines. Vad tror du om den där liksom? Den är ju väldigt, väldigt... Safety first! Det här är ju hur lugnt som helst. Jag vet inte om du kommer här. Bra, åt helvete. Och du får en perfekt landning. Det kommer in där, det kommer. Ja. Vi får se om vi kommer dit sen, sa vi. Vi kommer aldrig att åka. Men jag ska försöka. Försöka! Ja, här är vi vid stora ramperna. Ett litet pump track här först. Oh.
mycket högre än vad det skulle kunna. Ser inte så högt ut här, men... Nice, Charlie. Här kommer kingen. Bra åt helvete. Det gick bra ju. Ja, det känns bra. 10 av 10 eller? Lite sketchy fortfarande, men lite uppvärmning så han hoppar runt där borta. Ja, jag såg det. Det är också. Vad känner du för megarampen då? Det blir enkelt. Nu känner jag mig enkelt. Nu känner jag mig lugn. Cool, lugn. Jag är fortfarande lite skitnödig över de här ramperna alltså, men... Ja, man får väl ta sig modet någon dag och bara köra. Ja. Stanna på, ja, stanna. Det är, har man väl kört ut, då får man köra. Ja, det är bara åka då. Aj, aj, aj. Lätt som en plätt. Yeah! Boom! Kommentarer på det där då? Kul som fan! Det var kort och gött. Ups. Hur gick det? Det är lite däckt. Det är lite däckt. Det gick jävligt bra förra gången, så nu ska han ladda på en backflip tror jag. Men vi får se om han vågar. Det här är ju den lättaste rampen, men ändå så är den hög som fan. I den. Oj! Fan! Det är det jag fick bort min rädsla helt. Nu... Ja, nu är det bara dubbel kvar då. Mycket bra, hörru. Jävla vilken jävla är du hade. Det roliga med en sån här jävla fet park är liksom att vi är här fredag och hon är liksom, klockan är 7:02 och vi är liksom helt ensamma här. Det är liksom David, Charlie och Jens där uppe. Jag står här nere och försöker filma lite grann. Sen var det någon liten åskådare som var där inne, där uppe på läktaren. Annars är det fan bara vi. Folk borde fan ta sig kragen och hit prova grejer, för helvete. Snart är det min tur och jag är skapligt nervös. Men det går bra. Om du kör här nu, så tar jag den stora där. Den största? Ja, i mitten där. Ja. Nej, där uppe blir det, va? Där han står. Där. Ja, nu måste du köra. Ja, det måste jag ju. Jag har inlagt hela mitt liv i 5 minuter. Kör bara, pepp! Pepp! Då har du film nu. Pepp! Åk helvete. Kom. Det är bara att åka och sen upp liksom. Japp. Fjärilar i magen. Helvete, Jens! Jag vet inte om det ska bli som Jens. Om man ska kraja ben eller ax nu. Skit. Kom igen nu, Gabbe. Kör! Fan! Funka till lite här. Några djupa andetag nu. Det är bara att åka. Men du firar det. Ja. Ja. Yeah! Woohoo! Det var inte så farligt! Gött! Nu har man äntligen vågat åka första gången i rampen. David är stolt över mig. Jävlar vad bra! Det fanns en nackdel med åket, så att jag lovade att åka den där lite större rampen. Ja. Så istället för att vara, jag är 2 meter lång, så istället för att vara där nere, där Charlie sitter, ska David åka här. Lite skillnad på slant. Kicken i för sig lite grann. Vi får se. Jag tror det går bra faktiskt. De är stabila som fan de här.
Pain is temporary, film is forever. Eller vad säger du? Kan du visa dina barnbarn sen när du är död? Säkert inte, så ska du göra det nu. Jag är inte glad på mig, men det verkar inte jag någonting av. Nej, jag tror på det i alla fall. Det här kommer bli så jävla bra. Jag ska försöka inte trilla mig ner bara. Det är starkt, David. Yeah! Fan, gubben är glad! Här helvete, du ser glad ut. Ser bra ut. Fan, bästa man kan göra det här. Varför gör ni det här varje dag, unga? Det säger jag också. Spela data, ut med er. Och skidor. Sluta spela data. Och de säger att rullskidor är töntigt. Vad fan säger de det? Förstår jag inte det? Det gick ju fort som fan, Jens. Ja, bra gick det då. Ja. Hur gick det med din fot då? Ja, som du ser här så kan jag inte röra på den va? Nej, och men... inte jag här. Jo. Så farligt var det inte. Du är igång igen snart. Tycker du ska hämta inlines? Ja, de var stabila som fan. Jens. Det är slut nu. Nej. Det är slut. Ja. Charlie då, du är taggad? Nej. Jag tror nog av gubbarna idag så är fan David solklar vinnare alltså. Han satsar rejält. Men det är ju så när man är jättegammal, då har man inte så mycket att förlora. Säger jag. Nej, jag är fett taggad nu. När man liksom börjar med en grej, då vill man ju bara fortsätta. Så nu är det Davids tur igen på en fet bakåtvolt. Så får vi den filmat med den här kameran också. Som att du aldrig har gjort något i ditt liv, David! Ja, hur går det för dig då? Fett trött, men det här är fan helt jävla sjukt. Det är ungefär 3 timmar, 3,5. Det var helt slut, vi har knappt kört med det heller. Så är det här 10 av 10, utan problem. Så vi satt front ut idag. Jens har fastnat på fot och sin arm. Charlie har svackat upp höften. David är hel, så fan, det här kan inte bli bättre. Ja, vi kommer ju hem i alla fall. Ja, vi kommer hem. Och ska vi se om vi hittar kebab på vägen hem, vad säger Jens? Det är det viktigaste. Det är det viktigaste. Mat måste man ha. Ja då. Kudde är ju nästa. Och det var ju Davids mål för dagen. Jajamän! Jajamän! Yeah! Nu är David hur glad som helst, men vad fan, ja, det där var hans mål idag, så ja. Så jävla kung! Hur bra som helst, det var ditt mål idag det här. Fan, med en kram på det! Alltså uppe, jag skiter dit, jag åker. Jag kommer bryta mig, jag skiter dit. Jag bara kör. Ja. Gjorde det, såg backar, visste att jag kommer inte dö. Nej. Fan vad bra. Och du kör hem sen. Det är perfekt ju. Ja. Mycket bra. Jag tänkte, vad fan är det linslocket på? David, han kan inte ramla. Börjar bli lite trött. Känns som lite avmätt stämning här, men ändå skön. Jävligt skön tycker jag. Fan, vi har ju så upplevt så mycket idag som vi inte trodde att vi skulle. Jävla bra. Alla har uppnått det de sa i bilen.
förutom Jens, men han har ursäkt. Men han laddar ju, och det är fan mig mer än någon av oss andra hade vågat på den jävla brädfan. Ja. Så att jag tycker det är bra. Ja, vi kommer definitivt komma tillbaka hit. Ja, det sa vi i förra videon också, att fan, det här är ju the place to be. Hoppas att den här filmen var lite roligare, och nu är det bara så unga som vi får samma folk. Hur är det, Charlie? Jo, säger han. Han är gubbtrött. Men vad säger du? Du får fan inte glömma att prenumerera. Nej, och gilla, kommentera, vi ska gå något annat. Nej, vad fan? Nej, vi tackar för oss som fan, nu är vi helt slut. Torka inte mer, gubbarna är trötta. Ja. Ses nästa gång. Peace. Jag vill också sova.